Hej på er! Nu har jag fått mitt andra paket av Oddwolf och det innehöll de här. Ser ni färgen? Alltså den är så himla himla fin. Jag dör. Alltså de är helt underbara. Ja, det var väl typ det jag skulle säga. Och ni kan fortfarande, som jag sagt förut, köpa dem på oddwolf.se. De är inte speciellt dyra och som sagt så kan ni röka dem vad fan som helst. Det bästa är med just de rosa är att ni behöver inte sätta in dem i datorn för att ladda dem, utan titta här. Man får ett litet sånt här. Så tittar ni där, en liten silvergrej. Där pluggar ni in cigaretten och den laddas automatiskt om du sätter in USB till datorn. Så kan du ha den liksom vid dig, kan man säga. Så får man två filter också, vita, skitsnyggt. Ja, och sen beställde jag lite extra filter och sånt. Det går väl hyfsat med att sluta röka. Jag trodde inte att jag skulle röka så lite som jag gör nu, men det är ju tack vare de här, kan jag säga. Annars skulle det gått käppt rakt åt helvete. Ja, jag är som sagt skitnöjd. Det var jag från, alltså, när jag fick första paketet var jag jättenöjd. Så att, men det var ju så att de var rosa som jag tyckte var så himla gulligt. Ja, jag skickar länken nedanför inlägget så kan ni gå in och titta. Eller inte bara titta, ni måste ju köpa något också. Så ja. Gå in och köp dem. Så skriv ni till mig vad ni tyckte om det. Så hörs vi sen.